Gjorde mål i B-lagsmatchen här. En gång till. Kom igen. Jag tror kanske precis att han tar ner den. Och sen får han ju kom igen, testa! De måste spela smart. De har ingen avbyten. Rörelse mitt fält, snacka! Det är då har vi fyra nya boll. Vänd! Kom igen!
Har vi några bitar nu? Nej. Är han precis där? Precis. Kom igen! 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 Kom igen!
Hjälp honom! Bollen! Behöver du byta eller? Nej. Känn efter om det är lugnt. Jävla burk. Han kan slå grejer. Johan. Det är så palt alltså på asfalten. Det är inte jättehårt men man hör det. De hade bollen. Johan, kom med att Johan! Gör det, snacka! Tempo boys, riktigt bra, kom igen!
Ja, Johan, Johan. Nej. Avvakta, stopp, avvakta. Ja. Nej, ja. Kom igen, kom igen, kom igen. Allt bra, allt bra. Lite på, lite på. Kör, kör, kör. Vänta. Stopp bara, stopp bara. Ryck. Ryck. Albin. Go, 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 go
Lugn och syn, rörelse på mittfält här. Ja, bra, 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 bra. Kalle, jobba, jobba, Kalle. Jag vill lyck. Ja, grabbar, vi låter dig. Det låter falla dig. Det är bara framåt, kom igen. Ja, eller hur? Det är tredje hörnen här. Tredje gången helt då. Kom igen. Kör här!
Eller jag droppar lite. Se var den där kommer där mot mig. Jag vänster Filip! Jag håller! Där! Kom igen, kom igen, kom igen! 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 Jag ska dubbla avstånd. Ja,
Läget var det nu! Ja, va? Kom nu, kom nu!
Kom igen! Vad har du?
Jag rör inte.